Varje år genomför vi på Hammer och Hamberg Nordens största undersökning bland människor som arbetar med kommunikation, information och marknadsföring. Några tusen personer i vårt nätverk av 20 000 svarar på hur de ser på sin yrkesroll, sin nuvarande och framtida arbetssituation samt vad de tycker är viktigt när de söker jobb. Vi kartlägger också utveckling och trender inom specifika områden, till exempel hur företag använder sociala medier. I år är temat för undersökningen att kommunicera i kris. 71% av de som svarat på undersökningen är kvinnor. Ungefär lika stor del är mellan 31 och 50 år och knappt 2/3 bor i Stockholm. 69% arbetar inom privat sektor, 25% inom det offentliga och övriga inom ideella organisationer. De flesta som svarat har fått sina nuvarande arbeten via platsannonser på internet, men de räknar med att få sitt nästa via kontakter. Ungefär hälften känner till att det finns en krisplan på deras arbetsplats, att den uppdateras årligen och att det är företagets vd eller kommunikationschef som är ansvarig för den. Men vem som är ansvarig för att hantera den digitala världen när det blir kris är oklart. Bara 30% uppger att krisplanen omfattar sociala medier. Många har också svårt att minnas en kris de tyckte sköttes väl. När de uppger ett företag som har hanterat en kris på ett bra sätt är det fortfarande Fritidsresors agerande under tsunamikatastrofen 2004 som lyfts fram. Fritidsresor upplevdes som tydliga och medmänskliga i en svår tid. Där användes dock inte sociala medier så som de skulle gjorts idag. Antagligen mest för att det inte fanns på samma sätt. Facebook lanserades till exempel först 2 år senare, år 2006. De senaste åren har användandet av sociala medier växt explosionsartat, även bland företag. Nära 90% uppger att deras företag är aktiva i sociala medier och att kraven i arbetet har ökat på grund av det. När de som svarat ombeds utse årets bästa kommunikationsteam vinner Apoteket med Ann Karlsson och Eva Fernvall, som har lyckats med bedriften att utveckla Apotekets varumärke i en hårt konkurrensutsatt bransch. Man fick även utse det bästa företaget i sin bransch inom 4 olika områden. Där vann Skanska i branschen byggverksamhet för en tydlig kommunikation med stark värdegrund, bra webbnärvaro och hållbarhetsfokus. I försäkringsbranschen vann If för en enkel, rolig och trovärdig kommunikation. SJ toppar bland transportföretagen för sin personliga kommunikation och användandet av sociala medier. Skatteverket vann i kategorin myndigheter för sin omvandling från byråkratiska till kundorienterade. Det här är bara en liten del av allt du kan läsa i Kommunikatören 2012. Ladda ner hela rapporten här. Trevlig läsning!